Här ser du nu Anna Ekström, utbildningsminister. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad tänker du när du ser fördelningen av elever i de här två skolorna? Och ni, Socialdemokraterna, har haft makten de senaste 4 åren. Vad har ni gjort under den senaste mandatperioden för att bryta segregeringen på svensk skola? Men vad har ni gjort för att minska segregationen? Eller snarare vad ni har gjort? Ja, en... Just det, fast min fråga gällde ju, ni har haft makten i 4 år. Vad har ni gjort för att minska segregationen i skolan? För att skolan ska vara mer blandad? Skolan man helst vill gå i. Förlåt, jag måste bryta det. För ni har ju utrett det här tidigare. Ni har haft skolkommissionen och sen har ni tillsatt en ny utredning. Men jag har frågat flera gånger här om vad ni har gjort. Och då, jag måste nästan konstatera att ni har inte gjort någonting för att bryta skolan. Ja, och då får jag konstatera att förutom utredningen, jag vill bara fråga en sista gång. Har ni gjort någonting för att, alltså, vidtagit några konkreta åtgärder för att öka blandningen i skolan? Samhället. Men om politikerna ska styra mer, betyder inte det att föräldrarna då får styra mindre? Anna Ekström, tack för att du kom hit. Tack.